Då får vi be Cecilia. Cecilia Backe från Länsstyrelsen i Skåne. Och du ska ju ha liksom två föreläsningar kan man säga, eller två inlägg. Ja. Så att vi börjar snabbt med din första och så kommer vi upp och kanske ställer någon fråga så får du ta ett exempel sen. Ja. Det blir bra. Så varsågod Cecilia. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma hit. Jag ska ta er med till Skåne som det vackraste länet i Sverige just nu skulle jag vilja säga. Och jag ska prata lite grann mer om det praktiska arbetet som vi utför kring Natura 2000. Jag heter då Cecilia Backe och jag jobbar som enhetschef för naturskydd på Länsstyrelsen i Skåne. Nu ska vi se här, är det denna? Just det. Jag tänkte ge er exempel från hur vi arbetar med att implementera Natura i Skåne då. Och då har jag satt upp ett par olika frågeställningar här. Dels hur går arbetet med det formella skyddet av våra naturområden? Och hur använder vi bevarandeplanerna som vi tar fram för områdena? Och sen de sista 10 minuterna då, jag har 20 minuter totalt här till mitt förfogande. Så ska vi prata lite grann om ett exempel från LIFE-projekt som vi har jobbat med. Och då har vi valt ut att prata om ett projekt som heter Sandlife. Men som sagt, det är svårt när det är kort tid. Men ni får gärna komma och fråga sen och kan utveckla lite mer. Men annars så kör vi på här nu. Men först då, vilka uppdrag har vi på länsstyrelserna? Och medlemsländerna är ju skyldiga då till att se till att vi lever upp till då våra åtaganden med naturområdena. Och myndigheterna är skyldiga att se till att naturtyperna och livsmiljöerna inom Natura 2000-områdena inte försämras. Eller att de skyddade arterna störs på något negativt sätt. Och för att göra det här arbetet då så kör vi ju genomförandet av artikel 6.1 då för arthabitatdirektivet. Och länsstyrelserna har då fått i uppdrag att skydda och att sköta och förvalta områdena. Och vi har också uppdrag att upprätta bevarandeplaner för Natura 2000-områdena. Och sen inte minst så genomförandet av 6.2-artikeln så ska vi ju också pröva då vad man får ha för verksamheter inom naturområdena. Vårt uppdrag kostar pengar och för att skydda och sköta våra områden så får vi bidrag tänkte jag säga. Vi får sakanslag från regeringen och Naturvårdsverket och havet minst där det går igenom som varierar ganska kraftigt mellan åren här. Vi har haft ganska stora möjligheter de senaste åren, men nu i år som ni har hört ju, så dras det ju ner på våra anslag. Och det påverkar ju såklart vårt arbete. Så, det här är då en bild av naturområdena i Skåne. Blå områdena, det är områden som utpekade enligt Natura Habitatdirektivet. Och de röda är då de områdena som utpekade genom fågeldirektivet. För närvarande omfattar naturområdet ungefär i Europa då 18%, men i Sverige har vi ungefär 13%. Och i Skåne så har vi 243 utpekade områden totalt och de omfattar ungefär 540 000 hektar. Men det sker också kontinuerligt under tid här att vi får kritik från EU att inte vi har pekat ut tillräckligt med områden för skydd av habitat och arter. Och då får länsstyrelserna uppdrag att ge förslag på nya områden för att skydda arter, till exempel tumlare eller fladdermöss har vi jobbat med under åren här. Och det senaste uppdraget som vi nu hade det var att peka ut områden
för att stärka sjöfåglar i de marina områdena. Och det var de områden som man har kartlagt inom EU som IBA-område, alltså Important Bird and Biodiversity Areas. Och då tycker man att vi inte har skyddat tillräckligt av sådana områden i Sverige. Och då var vi 12 länsstyrelser som har fått i uppdrag att ge förslag på nya områden. I Skåne så hade vi då, fick vi i uppdrag att titta på tre områden. Det var Lundåkrabukten och det var norra, nordöstra Skånes skärgårdskust. Och det var ett område i söder som Ystad-Hörte-området. Och nu har vi då skickat förslag till regeringen, men vi har skickat förslag om fyra områden. Vi tog med också två utvidgade områden i Lommabukten och eller i Lundåkrabukten och i södra Kattegat. Där vi såg att det fanns vetenskaplig grund för att utöka områdena. Och nu så då så finns de här områdena hos regeringen och vi får se om de fastställs här framöver. Men som sagt, naturområdena är ju inte strikt eller formellt skyddade förrän vi bildar naturreservat eller andra strikta skydd som biotopskyddsområden. Och då ska vi titta lite på hur går det här arbetet då i Skåne. Det är många siffror, men som jag sa, vi har 222 områden utpekade enligt habitatdirektivet, motsvarande 340 000 hektar. Och av dem, om den arealen då, så har vi nu skyddat ungefär 40%. Vad det gäller fågelskyddsområdet så finns det 21 områden och nästan 200 000 hektar. Och vi har skyddat ungefär 60% av de här områdena. Jag tänkte ta exempel då med skogarna, eftersom det är skogar som är det viktigaste och väsentligaste för oss att skydda. Det är det som regeringen har prioriterat under en lång tid tillsammans med de marina områdena. Och vad det gäller för skogsarealen, vi har 12 olika Natura 2000 naturtyper i Skåne, och då är det inklusive då trädklädda betesmarker. Och de omfattar tillsammans ungefär 6260 hektar skog inom då naturområdena. Hittills så har vi intrångsersatt ungefär 1500 hektar skog och ytterligare då ungefär 2500 hektar som Naturvårdsverket äger. Och då är de områdena då skyddade. Och vi har ungefär 25% kvar av naturskogsområdena som vi ser att vi kommer att prioritera och bilda skydd för. Så att här ligger vi, tycker jag, ganska så bra till. Men det tar ju tid. 25% tar tid framöver och vi behöver prioritera. Och vad är det då vi prioriterar för någonting? Såklart i områden där utpekandet hindrar skogsbruk och man behöver söka tillstånd för att göra en verksamhet i sin skog, då går vi in och erbjuder markägare intrångsersättning och får skydda skogen. Vi har också då områden där skötselåtgärderna är svåra att utföra. Rikkärren och myrmarkerna är ju då också ett exempel på det här. Där vi kan gå in med både AGP-medel eller att vi kan gå in och erbjuda intrångsersättning för att skydda rikkärren. Den sista delen här då på det här lilla passet så handlar det om bevarandeplanerna. Som vi har 6 år på oss att ta fram en bevarandeplan efter att
man har tagit beslut om ett naturområde. Och då ska vi sätta samman planerna som ska vara konkretiserade såklart bevarandesyftet och ta fram bevarandemålen för att nå gynnsam bevarandestatus. Och då behöver vi ju belysa, dels ska vi beskriva områden så, men vi ska också belysa liksom, vad behöver vi göra för någonting att uppnå, för att uppnå gynnsam bevarandestatus. Och vi behöver kartlägga vilka hot ser vi som finns i områdena och ta höjd för det. Och sen, inte minst så, de används ju framförallt då för prövning och tillstånd som våra kollegor på Länsstyrelsen genomför. Och då är planerna jätteviktiga för att kunna motivera sina beslut. Och för oss som arbetar med skydd och reservatsbildning och tar fram skötselplaner så är bevarandeplanerna helt viktiga och betydelsefulla för vårt arbete. Och sen inte minst då som för att ligga till grund, det är väldigt mycket fakta samlat i bevarandeplanerna som vi då använder ju för att ta språng i att sätta igång LIFE-projekt som jag kommer att prata om en liten stund. Som sagt, vi gör det bara en liten kort. Tänkte skjuta in en liten fråga innan du går in på LIFE-projektet. Men vad tänker du liksom behövs för det här med skötsel och alltså när man har utpekade naturområden? Att liksom, hur kan vi liksom förbättra eller vad kan vi göra för att verkligen liksom komma framåt i dessa områden, tänker du? Ja, vi behöver ju såklart vi behöver en stabil finansiering för vårt arbete framförallt. Och den behöver ju vara tillräcklig för att vi ska kunna göra åtgärder. Men inte minst det stabila skulle jag vilja säga är det viktigaste. Ryckigheten då med att vi har höga anslag och så kanske något år senare så får vi stora neddragningar. Det påverkar ju också vad vi har för bemanning och kompetens för att kunna arbeta. Så det är ju en viktig fråga såklart, resurserna. Mm. Och sen är det ju också att vi har så här villiga markägare och att vi liksom kan samarbeta tillsammans med markägarna. Och få till skydden i alla fall. Tycker du att ni har bra dialog så långt? I Skåne har vi väldigt bra dialog. Ja, vi har många, alltså, vi brukar säga det att vi jobbar med frivilligt skydd. Det är sällan, eller nästan aldrig, som vi på något går över markägarna. Utan det finns tillräckligt många som vill skydda sin mark. Så. Vi har väldigt gott samarbete. Mm. Ja, fint. Är du beredd att ta oss igenom ett exempel, LIFE? LIFE-projekt. Yes. Jag ska bara ta lite vatten. Och ta lite vatten, ja. För det är en reflektion när man tittar på Skånes karta är ju att det är väldigt många områden och många små. Hur man ska få det där att gå ihop i längden, det är ju intressant. Ja, men då kan du köra lite exempel. Då ska vi se. Då går jag över på att prata lite om en djupdykning i LIFE-projekt. Och som tidigare talare har pratat och lyft så är ju LIFE liksom, det är ju en resurs för oss att kunna göra lite ordentliga åtgärder med mycket, ofta mycket pengar. Och i Skåne har vi genomfört flera olika projekt genom åren. Men jag valde här att bara ge exempel på ett par stycken. Semi-aquatic life som handlar om att återskapa livsmiljöer för semi-aquatisk fauna. Det pågick ända till då i förfjol. Det avslutades via slutrapporteringen i 2022. Och vi har haft ett projekt, Bush Life, som handlar om återställning och förbättring av bevarandestatusen för de skånska träd- och buskrika gräsmarkerna. Vi säger ganska mycket att röja bort igenväxning. Och det pågick också då till 2021. Och sen så har vi då det som jag tänkte ta upp och prata lite mer om. Ett projekt som pågick från 2012 till 2018 som heter Sandlife. Och det handlade om att återställa och förbättra de sandiga miljöerna.
Vi pratar lite grann om olika tidsaspekter här och sandmarkernas förändring genom tiderna har ju varit stor. Och när människan började bruka jordarna så var det i första hand de sandiga markerna som torkade upp tidigt på våren. Och dessutom var lätta att sköta och bruka som öppnades upp och blottlade sanden. Och det var ju ett eldorado för insektslivet, inte minst de här soliga varma sandiga markerna där de kunde bygga bo. Och sen efterhand som brukandet intensifierades och det blev fler människor på markerna här så blev det också så pass uppodlat så att sandflykten blev ett stort problem. Och då började man plantera igen markerna med träd och buskar. Och vi fick det här mörka landskapet, det igenväxande landskapet. Och det blev då inte så attraktivt för insektsfaunan. Men det uppmärksammar man ju, och i början av 2000-talet så kom det rapporter om lyckade restaureringar från Holland. Och Halland var duktiga och kom igång tidigt med att bryta upp och öppna upp de här trädklädda sandmarkerna. Och återskapade då attraktiva sandmiljöer. Man såg också att de sällsynta vildbin och fjärilar som kom ganska snabbt tillbaka till markerna. Och ni undrar kanske varför här finns en liten infälld bild. Jag vet inte om ni kan se det här, men en stridsvagn. Och det visar att inte minst i Skåne då, så är det ju framförallt i de här militära områdena där man har övat och kört med stora bandförsedda stridsvagnar som man har haft liksom, fortsatt. Rivit runt i marken så att man har ju kunnat hålla markerna lite öppna där. Sandlife har då varit ett samprojekt med Halland och Öland. Och man hade en budget på 7,8 miljoner euro. Under de här åren mellan 2012 och 2018. Och vi har jobbat i 11 då, olika naturtyper. Bland annat då unika sandsteppsmiljöerna i östra Skåne och på Öland. Och det har varit 23 Natura 2000-områden. I Skåne har vi 16 områden. Allt från Bjärekusten, Ängelholm, Falsterbohalvön, punkten i mitten här, det är från Revingehed. Och sen runt Sandhammaren, Kabusa och ett stort kluster på östra Skåne, söder om Kristianstad. Och det är många av de militära övningsområdena som är med i projektet här. Lite bilder från åtgärderna som har utförts. Det här är bilder från Gropahålet som är ett sanddynsområde söder om Åhus. Och här har man då avverkat ungefär nästan upp mot 500 hektar skog. Och man har röjt bort igenväxningsmarker. Ni kan ju se, det ser drastiskt ut, men det skapar väldigt fina miljöer och inte minst för friluftslivet här i början. När vi kommer ut och vill göra sådana här projekt så blir det ofta väldigt mycket protester från lokalbefolkningen. Och dialogen här är superviktig så att man kan försöka övertyga om att det kommer att bli bättre. Men det sitter ganska djupt rotat det här med att man är rädd för sandflykt och vad ska hända när ni tar bort den här vegetationen. Men nu kan vi ju säga att de här öppna gläntorna lockar till solbad. Inte minst för lokalbefolkningen. Den här bilden visar inte fullt så drastiska åtgärder, utan det här vill illustrera hur man anlägger sandblottor. Det är en ganska enkel åtgärd. Man antingen plöjer eller gräver.
På bilden ser ni också en jordborre, lite vitt, och det är för att man försöker ta reda på, det här är ju de här sanddynsområdena, man också vill ha upp kalken så att säga. Så att, det är viktigt att göra tillräckligt. Det är viktigt också att ha en dialog med militärerna i de här områdena, för att här kan ju ligga dold ammunition som inte vi vill komma åt. Så att det har varit väldigt mycket samarbete. Plus att militärerna gärna arbetar och övar när vi ska göra sådana här grävningar. För då får de träna sina soldater och gräva. Bekämpning av invasiva arter, ett exempel här, vresrosor som breder ut sig kraftigt runt våra kuster. I projektet här så har man bekämpat eller utrotat 44 hektar av vresros. I det här fallet, som ni ser här, då, så har man grävt bort. Det finns lite olika metoder att jobba i. Just nu i Skåne jobbar vi faktiskt intensivt med getter, som vi ser goda resultat att hugg ner, sätt getter på marken, och då är det de allra bästa utrotarna faktiskt. Det här kostar ju enorma pengar att gräva. Så jag tror man har lagt 10 miljoner i det här projektet på vresrosbekämpning. Och frågan är hur om inte man underhåller så kommer den tillbaka. Så det är oerhört kostsamt att jobba med bekämpning av invasiva arter. Den här kan säga, sista bilden kanske då är just det jag nämnde, att dialogen, informationen, kommunikationen är jätteviktig, och det har varit mycket sådant inom projektet, och det är det ofta i våra live-projekt. Satsar väldigt mycket på konferenser, workshops och seminarier, bygger ut ett museum och tar fram väldigt mycket foldrar och informationsmaterial. Sista bilden, uppföljning, ja. Vi har haft mycket samarbete med universiteten, just det här projektet i alla fall, och man följer ju noga hur det går och hur det har gått. Och exemplet här då är fältpiplärkan då, som man såg att man kunde, i projektet så såg vi att man vände en 50-årig negativ trend, och i och med projektet och framförallt de här sandblottorna har hjälpt till med att öka, och man har kunnat bevisa att det är en ökning av häckande fältpipplackor i områdena här. Så att det har varit positivt. Och det är viktigt att vi hoppas att kunna hålla kvar trenden här. Men det gäller att vi återkommer med åtgärder och inte släpper de här att bilda sandblottor och så ute i områdena. Tack så mycket. Ni har lyssnat. Jättestort tack. Nu gäller det att det inte tar så... Hur lång tid hade det vuxit igen innan... Kan man uppskatta det? Det är liksom 50 år, 100 år innan liksom... Det såg ut som det var mycket att göra. Ja, det är nu ganska olika. Som sagt, på de militära områdena så har det säkert funnits delvis blottad sand såklart. Men vi har ju genom projekten kunnat öka arealen. Så att det är ju väldigt länge. Men det har ju pågått en lång igenväxningsperiod såklart. Ända sedan början eller slutet av 1800-talet. Får vi mobilisera trupperna så det inte växer igen? Så vi tackar dig så jättemycket. Du får också en bok. Tack så jättemycket. Ja. Tack. Vi ska försöka att inte bli sniglar här. Får jobba på.